En ung kvinna i hästsvans och solglasögon värmer upp i en träningslokal. Hon lägger sig på magen med händer och fötter på golvet, reser sig upp och hoppar med armarna utsträckta mot taket om och om igen. Titel: The Sky is the Limit. Miriana stannar upp och känner efter med handen på golvet och tar tag i en skivstång med vikter. Bakom henne syns en stor fondvägg med glittrande hav och en lysande sol. Hon koncentrerar sig, tar ett djupt andetag och häver upp stången. Miriana kommer gående med en vit käpp och närmar sig målmedvetet tvättfatet som syns i slutet av korridoren. Hej, jag heter Miriana och jag har ögonsjukdomen aneridi. Jag är blind, men jag har inte alltid varit blind. Hon sätter på kranen, känner på vattenstrålen. Jag föddes synskadad och jag minns att det bästa jag såg var som, om ni tänker er när man är i ett badhus i duschrummet, så är det väldigt dimmigt och suddigt på grund av ångan. Jag kunde se skuggor och färger, men inte konturer. Så jag har aldrig sett detaljer. Inne i gymmet. Miriana springer på ett löpband. Inte förrän på gymnasiet kom vändpunkten för mig. Miriana sitter hemma i sitt rum. Jag minns att vi var i simhallen med klassen och vi skulle hoppa från en trampolin. En och en. Jag stod där på trampolinen och skakade i hela kroppen. Tro mig, även om man är blind så kan man vara höjdrädd. Och jag är höjdrädd. Jag stod där och ja, det kändes inte alls bra. Jag tyckte det var väldigt obehagligt. Jag hörde hur de andra eleverna hånskrattade och ropade dumma kommentarer. Plötsligt så hörde jag min lärare som ropade några ord som jag tror förändrade mitt liv. Jag tror inte att varken han eller jag visste hur mycket de orden egentligen betydde för mig. Han ropade: kom igen Miriana! Visa dem nu att du kan! Det sitter i huvudet! Sky's the limit! Och jag tror att de orden tände en gnista inom mig. Jag klättrade upp till den högsta trampolinen och hoppade. När jag träffade vattenytan så vaknade tävlingsmänniskan inom mig. Jag hade tagit steget ur depressionen och jag hade tagit steget att våga utmana mig själv. Miriana springer med en ledsagare. För mig betyder min träning glädje Miriana och energi. Miriana kastas över en halmbal i tävlingen. Löpningen ger mig känslan av frihet och möjlighet att komma ut i naturen. Jag kan få känna dofterna i skogen, känna rötter under skosulan, vinden mot ansiktet. Hela den upplevelsen är helt underbar för mig. Tillbaka i träningslokalen. När det handlar om tillit, att hoppa på en låda som är hög. För det tyckte jag var jätteläskigt. Och jag gör det, men jag tycker inte om det. Förstår vad jag menar? Jag tycker det är jätteläskigt att när du inte vet hur högt det är du ska hoppa. Det är en solig sommardag. Miriana går med sin vita käpp. För jag tror att det mesta hindret och spärren finns inom dig. Och all förändring börjar med dig själv. Tack till Miriana Hisanovic. En film av Pia Wingros och Mette Larsson. Samarbete mellan Nationella funktionen, sällsynta diagnoser och Ågrenska. Hashtag sällsynta liv. Vid aneridi saknas hela eller delar av regnbågshinnan iris, vilket leder till ljuskänslighet. Den främsta anledningen till synnedsättningen är att gula fläcken, makula, det område på näthinnan där vi har vårt centrala seende, är underutvecklad. Genom ögonscreening av nyfödda upptäcks aneridi tidigt. I Sverige har cirka 200 personer fått diagnosen. Du hittar mer om aneridi på socialstyrelsen.se/ovanliga diagnoser,
på Svenska föreningen för aniridi, aniridi.se.